Hallå, nu hör inte jag. Är det Hentex då? Tjena Hasse, det är Linus. Jag har lite nytt skit på syran. Riktiga snaskiga grejer. Ja, jag mejlar anonymt som vanligt. Bra, hej. Vad i helvete? Det här visar ni inte va? Sveriges tyngsta kulturjournalist Göran Hellström ska göra en dokumentär. Om mig. Jag tänker inte spendera en hel månad med den där jävla Niklas Wahlgren. Linus Wahlgren. Jag är glad jag blev att du ringde mig. Det är otroligt ärofullt. Innan du valde sidan. Ja. Jag lovar, jag hatade dig då. Emils pappa heter Antonio. Du kallar alltid mig Antonio. Jonas? Nej, men snälla, håll käften! Jag undrar om den är tung. Jag kan ändå inte dra den.